Så, startup. Vi fick en kommentar tidigare om att man inte fick saxa med uppfälld huv, så vi kör nedfälld huv tidigare än vad vi brukar. Och så låser vi stolen i läge. Slå på antikollisionsljus. Och tändning. Får ni en taktande motor så kör var bränsleregleringen till manuell istället för automatisk. Jag får nu sänka här, antar jag. Yep. Vad sa du? Är det så att man kan se det som du vet att den har gjort tidigare så är det bara att köra över bränsleregulatorn i manuell. Ja. Gött. Utstaxningen kommer vara lite knepig. Jag kommer inte prata så där jättemycket och, därför att... trean du ställer upp i slott bakom ettan. Enfield 1-1. Unable to clear for takeoff. Jag kommer behöva vara... Enfield 1-1. Another, you are cleared for takeoff when ready. Climb 300 at QFE 29.74. Jag kommer behöva vara uppmärksam på order den här flygturen, så jag kommer inte prata speciellt mycket. Framförallt inte i onödan. Hur långt fanns det här? Så anmäl redo när du står still. Är 3 sekunders intervall mellan start och spola upp. Ettan sett. Tvåan klar. Breaks. En. Två. Kommer du sitta i 700 meter, övergången i 600 meter? Ställ in och halv. Har ni dem? Tvåan kvitterar, hög klockan 11. Om vi kunde flyga lägre skulle vi göra det. Vi har... Oh shit, nej! Ja, fortsätt. Fan. Stil C, ettan gick i backen. Fortsätter uppdrag. Brytpunkt 2 är målet så att ni vet. Det är uppfattat. Men det blir inte lätt utan dig. Det är redo ni. Positiva tankar. Det är nästan bara rakt fram.
det. Verkar som vi får köra lägre och lägre och lägre. Visserligen finns det AAA över målet, men... Fientligt flyg! Fientligt flyg! Han skjuter mot dig! Han skjuter mot dig! Okej, shit. What the fuck? Defender precis som vi har gjort innan. Okej, jag tror att vi är ensamma kvar och vi har en MIG på vår sexa. Vi håller utkik på vad i helsike han tänker syssla med. Och vi ser om vi kan gå defensiv på hans arsle. Vi behöver vara lite snabbare än så här. Jag kunde inte få iväg en robot mot killen dessvärre. Utan vi får lita på att han inte vill flyga lika lågt som vi. Är du död för det då? Nej. För högt, för högt. Å andra sidan, jag överväger om vi inte ska göra ett litet trick här. En gammal Buzz Harley-manöver. Det här är en 21. Nej, fuck it. Jag vågar fan inte sakta in. Jag behöver gå neråt. Fan också! Neråt, neråt, neråt. Det här funkar inte. Bra att han kommer närmare i alla fall. Det kan vara så att han har slut på robotar. Okej, målet först. Vi fokuserar på målet först. Sen så kan vi gå ut och defensiv. Det finns bara ett litet problem med den saken. Jag har precis lagt in mig för... Kom igen. Jag kommer behöva ställa om allt det här. Nav. Ja, fan, det där var fel. Så. Sådär, nu är vi tillbaka med bomberna. Allt väl. Vi ligger nästan rakt mot mål. Jag är inte visuellt på... Jo då, där har vi det. Tror jag i alla fall. Det är baracker. Fällning, fällning, fällning. Tvåan fällde mot flygplanshangarer. Vet ej resultat. All right, vi byter till robot 24 och ser om vi inte kan gå defensiv på den här jäveln. Vi verkar i alla fall ha skakat av oss honom så... Crap! Fråga nära träff. Om vi skulle... och starta om och så... Måltavla rakt fram. Där har vi honom. Han flyger mot solen. Vi försöker plocka honom när han kommer in på andra sidan solen. Det är för stor risk att vår jaktrobot just nu går mot solen. Två! Nedkämpad! MIG 21! Då sticker vi tillbaka. Andra MIG 21 i området bakom mig. Vi får se om vi kan ta den jäkeln. Vi gör så här, vi fokuserar att...
Det ligger en egen F-18 där borta. Okej, Rob, vi kommer göra så här. Jag kommer gå lägsta höjd rakt mot dig. Försök vara lite, ha lite koll på vad du skjuter på när jag kommer med LD-eken. Ja, det är fattat. Skulle uppskatta fientlig MIG ligger ungefär 2-3 nautiska mil bakom mig. Uppfattat. Får vi se om vår kära F-18 kan ge lite hjälp eller om vi inte kan skaka av oss. Fientlig MIG borde fortfarande vara över sjön. Upprepa. Vi har en robot kvar. Och jag sticker rakt mot roboten. Bekräftad kill med robot 24 också. Jäkligt nice. Tvåan har förlorat kontakten. Fishbed 2. Det innebär att jag får dra av på bränslet för att alternativet är hiskeligt. Det vill säga, jag vill inte få slut på bränslet. Vad för orientering? Min kurs 2-7. Har du något landmärke du kan orientera via? Inte mer än att jag kommer passera en ny sjö. Jag har visuell kontakt med dig som griper dig. Bra, jag återvänder till basen. Alltså vilken utan sin bränsletank. Fick på ett snart va? Jag går inte via kusten, jag går rakt vägen mot flygbasen. Feet wet över sjön. Ja, tack. Vi gör en mindre kursändring. Det här är lite min baneman i DCS. Jag är rätt bra på att improvisera för mig själv. Men när man flyger i grupp så är inte det alltid det bästa draget. I det här fallet slog det väl ut, men det var lite därför att vi förlorade resten av gruppen. Och jag skulle föredraget att resten av gruppen befann sig bland de levande. Peppelin 6 är distans 1,5 mil. Har dig visuellt. Å andra sidan, uppdraget är inte slut ännu. Jag ska fortfarande landa den här skiten. Vi borde ligga på ankomst snart, så ATC. Never mind. Jag kommer påbörja att sakta ner lite, låser in autopiloten och går in på land PO. Så ja. Vad sa du för det? Vilken flygplats ska du vara? Som vi är tillbaka till, eller vad sa du? Ja.
Anapa. Så, vi ligger lite långsammare, men har fortfarande duglig styrhöjd. Framförallt med tanke på, oj, jag gillar inte alls våra bränslenivåer om det ska vara helt, helt sådan. Jag har lite svårt att se Anapa härifrån, så det kommer bli roligt. Är väl fel ord. Väldigt fel ord. Synnerligen fel ord är roligt. Men vi tar en titt på navigeringen igen och kollar ungefär byn Varjovskovska. Tvåan kommer ha brytpunkt in mot flygfältet vid staden Varjenorska eller vad den heter. Varjenarkoskoska. Låt som finsk whisky i alla fall. Jag tror inte det finns finsk whisky, men vi kör på det eftersom vi har en Hornet som täcker vår rygg. Vargen Kovaskajaja. Jag kan inte uttala det. Jag ger upp. Jag tänker inte försöka uttala den där stadens namn. Trevlig liten Hornet. Okej, så vi ligger rätt okej där. Tvåan svänger in mot flygfältet. Kontakt rakt fram, okänd contrail. Min klockan ett. Då saktar vi in lite och stiger lite för att få rätt landningshöjd. Det är lite ironiskt att man behöver landningshöjd, ja, men jag har lärt mig den läxan. Jag tror att jag ligger fel. Det gör jag. Tvåan kom upp lite off, så jag behöver navigera rätt mot fältet. Kommer bli ungefär lite av en S-sväng. Jag tror i alla fall det där fältet. Det kan ju vara bra. Nej, det var inte fältet. Jag har inte visuellt på fältet just nu. Får se nu här vart jag ligger någonstans. Jag har tappat... Bra där, Jonathan! Jag tappade bort vart fältet var och såg inte att det låg framför mig. Bra jobbat! Snacka om att inte se skogen för alla träd. Lär er den läxan, barn. Lär er från mitt misstag att ibland så finns sakerna rakt fram. Får man planet att hugga upp på carryen när man drar fram det? Launch bara ner och sen tryck U. U, ja. Urban. Tvåan kommer göra högersväng in på banan. Lite högre fart kan vi faktiskt kosta på oss. Den här basen är jag bekant vid. Jag brukar, för de som följer den här kanalen, så brukar jag landa här på Georgia at War eventen. Och då ska vi, där har vi den.
Vi går in mot banan. KOD 1 inbound, overhead break runway 22 and Napa. Så då ska vi sätta upp för landning här. Det här kommer bli en katastrofal landning, I can sense it. Men det säger jag också lite för att alla landningar ska egentligen vara lite katastrofala. Ja, nu lyckades jag slå av på motorn, så då är det absolut en självuppfyllande profetia. Vi ska faktiskt se till att nos upp. Nos upp. Nos upp. Jag har hört att nos upp är lite det som gäller för flygplan när de landar. Jag har lyckats med en landning där jag har kommit oskadd ifrån. Bra, ställ dig nere. KOD 1, kissing off. Och så ökar vi farten därför att vi har motorrevision igång. Och eftersom vi har revisator igång så kommer all motorkraft att i princip hjälpa till att bromsa in oss. Så, då har vi det klart. Tvåan har landat, sätter på kaffet. Klart slut. KOD 1 svänger bas. Ja, nu behöver jag bromsa lite hårdare. Enfield 1-2, taxi to parking area. Med största glädje. Oj, hon är tung. Vi taxar till startområdet. Just nu verkar jag ha lite problem att balansera det hela. Se till att ha bibehållen fart och håller utkik på när vår kära vän Båtgetingen landar. Och se till att parkera. Så tar vi första bästa parkeringsplats här. Och så justerar vi så att vi faktiskt lägger oss på en perfekt parkeringsplats. Där har vi det. Då är det bara att börja slå av allting. Vad säger ni? Ska vi köra en ny try eller?